My tour is killing me. This flight is killing me. My manager's killing me. My talking is killing me. Let go, you're killing me. Bra där. Kill me. Killing me. My head is killing me. My peer are killing me. Bra. Vi har skitbra, mycket bra fina adlibs från den här plattan. My head is killing me. Som går så här. Jag minns att till en början så var ju hon mycket mer så här, skulle waila och lämna melodin och sånt där. Men den grejen pratade vi mycket om på första skivan, men nästan ingenting om på den här skivan. För det hade vi liksom tagit oss förbi på något sätt. Att hon skulle få en raka liksom? Ja, men då kanske liksom mer fokusera på... historieberättandet, än att fokusera på liksom tekniken och sånt där, tror jag. Men den grejen känns som att hon kan så jävla bra nu. När hon sjunger så väldigt mycket bakom beatet, vilket nästan som en grym rappare. Men typ så här, Eminem har sin kvantisering, som det kallas för, hur man liksom lägger upp. Alltså rak kvantisering är ta-ta-ta-ta-ta och tjaff och annars ska det vara dette-dette-dette och sen finns det mellan det. Och hon har sin egen kvantisering, vilket jag tycker är styrka som jag märkt när jag spelat in det, att det ligger sjukt bakom bit. Alltså jag kan inte så mycket om ackord och sådär, men jag vet ganska tydligt vad det är jag gillar och vad jag lyssnar efter i ackordföljder och i melodier. Och oftast är det någonting ganska enkelt. Det finns någonting så här med Prince sätt att skriva låtar på som har någon slags, det har en så här, det finns en det är svart men, och det finns blues i det, men det är också väldigt poppigt och traditionellt enkelt. Jag menar, han lyssnade ju ihjäl sig på Beatles, så alltså så här, jag tror att det är den kombinationen jag gillar. Sen kan man klä det i så här, i produktioner som låter väldigt moderna. Vi höll på med den här när vi gjorde Don't Fucking Tell Me What To Do, men sen så blev det inte så mycket kvar av det till slut. Men vi satt och... Vi gjorde rätt mycket så här i början. Jag lyssnar på hur Dancing On My Own lät i början. Om jag hittar den. Den heter nämligen inte Dancing On My Own, utan den heter Right Over Here, nummer 3. Las Vegas, tycker jag. Vad tänker du nu när du hör det så här ofta? Att det är fint. Att det var liksom, kanske egentligen den här är väl lite ännu vemodigare känslan som jag skrev låten ur. Här är ju refrängen inte färdig, även om orden finns så är det är ett annat slut på refrängen. Men versen är ju ganska lik. Bara att jag sjunger med, jag hittar på engelska ord som jag brukar göra i början när jag inte vet vad jag vill säga än. Där är Bum Like You. Innan det blev en gitarrversion, innan det blev en elektronisk version igen. You're always up to no good. Det är en ganska spännande rollfördelning. Det är ett kul utlopp att skriva tillsammans med en tjej. Eller att skriva saker som jag säger som kille låter ju helt annorlunda när hon säger det.
Och sen så kanske genom mig så kan hon tillåta sig att säga saker som... Eller vi kan tillsammans formulera saker som inte skulle kommit ut exakt så om hon hade skrivit det bara själv och sådär. Hon är säkert på att liksom filtrera saker genom varandra mycket. Så vad är det du söker i de personer som du väljer att samarbeta med? Deras personlighet. Jag utgår inte från att jag behöver söka upp något speciellt, utan jag utgår från att den här människan är en människa som jag gillar att jobba med, som jag tycker gör fantastisk musik. Och då vill jag såklart att den personen ska kunna lägga sin hand på det också. Men sen finns det ju, alltså det här, nu pratar jag om låtar där jag skriver mycket själv. Sen finns det ju låtar som jag inte skriver nästan någonting på också. Många låtar som Claes har skrivit som jag tycker är så fantastiskt fina, så jag vill spela in dem i alla fall. Hang With Me handlar om att man alltid tror att man ska kunna bli kär utan att bli jätteledsen. Och så blir man det varje gång. Sista skivan som jag har gjort så har jag ju verkligen så här kunnat... jag har ju omfamnat popmusiken igen, kanske lite mer än vad jag gjorde på förra plattan. Verkligen så här gått in för att skriva mycket poplåtar och så här, inte vara rädd för det. Så här, jobba med Max Martin igen och så. Jag har inte gjort det utifrån att jag vill att ha en hit eller ha en låt på radion. Utan jag har gjort det för att så här, jag kände att jag ville prova det för mig själv. Att se vad det egentligen är som i det som är jag. Vad som är dem och vad som är du, liksom? Eller? Ja, precis. Men jag känner väl också att jag kommer aldrig kunna ta det hela vägen. Alltså det har varit som en... Jag har förstått det om mig själv på den här skivan, kan man väl säga. Att så här, wow, nej, det går fan inte. Det går fan inte, det är precis samma som då, liksom, 97. Och när det kommer fram så här på Hang With Me eller With Every Heartbeat, så är det alltid från ett annat håll. Du menar att själva hitgrejen i Hang With Me kommer från ett annat håll? Liksom att du tillför någonting? Precis. Ja, ja. Claes Åhlund och Robin. Robin! Du är ju en toppartist med en internationell karriär och du har liksom tekniken och alltihopa. Är det någonting mer som du själv skulle vilja utveckla med sången eller med, liksom, med det kreativa i låtskrivandet? Ja, alltså jag vet att jag kan ju skriva låtar. Jag har skrivit några låtar som folk verkligen tycker är fina och sådär. Men jag gör det fortfarande väldigt mycket på inspiration bara och på talang. När du kommer hit så kan du börja göra så här. Jag skulle vilja ha en arbetsmiljö som tillät mig att vara mer, ha mer rutiner. Så att mitt låtskriveri fick finnas hela tiden. Jag kan inte skriva nu ute på turné. Jag hittar inte det lugnet. Utan jag blir så här ryckt i överallt och gillar det och är social och liksom tycker om det. Men det tar ju väldigt mycket energi. Men jag tänker att om just idén att släppa 3 skivor och att göra musik i kortare perioder och turnera i kortare perioder skulle kunna så här skapa en slags kontinuitet som jag inte haft förut.
Of her, where do you think she should go now, since you followed her career and so on? I think she's found a groove. You know, she's reinvented herself completely, almost, you know, without sort of, you know, not having nods to, you know, she's got nods to her past, but really she's, I think she's doing everything right. Jag tycker hon ska göra saker med Max Martin igen. Eller Clabbe pratar, jag spelar instrument, Max Martin skriver låtar och Robin sjunger. Och så gör vår kusin på Bahamas, tar med våra familjer. Mer hits med Max Martin, ta upp kampen igen liksom. Nej, jag tror inte det. Alltså, jag tror att om får hon en hit så får hon en hit på det sättet. Men det är inte så, men alltså, jag tror inte hon vill leva det livet. Hon vill inte vara riktigt där uppe, för man förlorar sin själ. Alltså man förlorar... Det är en boja att ha den typen av framgång. Vad är ditt mål rent karriäristiskt? Har du något sånt uttalat mål? Det är en bra fråga. Jag tror att jag mer än någonsin kanske har förstått att jag måste definiera det för mig själv. Men... Kan du sätta ord på det nu? Jag vet inte. Det skulle nog vara första gången jag faktiskt försökte göra det. Men jag kan väl försöka och säga att... jag är intresserad av att göra någonting som är... långsiktigt och någonting som får växa långsamt. Och det handlar verkligen inte om att sälja miljontals skivor och vara den största kvinnliga popartisten. Utan det handlar om att göra någonting som känns klassiskt och med värme och med... alltså en nyfikenhet, att, så här, att det känns modigt. Och jag hoppas att jag kommer kunna få hålla på så länge jag själv vill. Och jag hoppas att jag kommer kunna leva på min musik. Och att den når fler människor än vad den kanske gör idag. Men jag vill inte vara där uppe med de stora poptjejerna. För att jag vet att jag inte kommer... Jag kommer inte att tycka det är något kul.